600 system. Mac Clobell har 371 578 streck på sig. Och då kan man ju tänka er vilken stor favorit han är. Men jag tycker också att det här är en uppgift som inte är så lätt. För att det här är utan tvekan det svåraste motståndet han har mött på länge. Och ifrån det här spåret så kan det faktiskt bli nästan vad som helst. Det är då Casanova fri. Nummer 4 som är snabbast ut. Och så övertar sen då nummer 5 Cascades Girl. Och sen ut i spåren är det sen Savasanova nummer 7. Och bakom den är det Nordinanova nummer 6. Så det här blir en snabb öppning. Och så får Savasanova överta ledningen. Så följer för Perfect Khan följer som femte häst. Och Mac Lobel har fortfarande en 20-30 meter fram till den ledande nummer 7 Savasanova. Och man kör då där första varvet och då tar såklart in frikopp lite grann. Man kör 11 de första 500 meterna och då ger sig Mac Lobel iväg och så gör också Nordin Hanover det som övertar ledningen. Nummer 6 Nordin Hanover med Olle Gop då i ledningen bakom följer sen nummer 7 Savas Hanover som på utsidan har då nummer 9 Mac Lobel. Jag ska inte spekulera i någon världsrekord men det här går fort och det går mycket fort fortfarande. Cascades Girl nummer 5 sen invändigt och de har Perfect Khan nummer 1 till och med svårt att hänga med. Det vet vi mycket mycket bra häst har på insidan sen Casanova fri nummer 4. Därefter följer sen också Karate Chop och avslutas med Tepper Blaze och Pine Led Jazzes som har galopperat. 12 och en halv hade jag de första första varvet och så har vi då 500 meter kvar. Mac Lobel får trava på där ute. Jag tycker inte att det ser riktigt bra ut. Det kanske låter konstigt för han slarvade lite med travet i ingången där och Thomas Nilsson får nog jaga på lite grann. Det har gått fort och han har fått jobbigt de sista 1200 meterna men han får vila sig nu runt sista kurvan och man hör nästan sålet här att ska han greja det här då? In på upploppet är det fortfarande Nordin Hanover då med Mac Lobel på utsidan så kommer Savas Hanover och så kommer då också Karate Chop. Mac Lobel är klart trött och det är Karate Chop. Det här måste bli den största sensationella V65-vinnaren på året idag. Det blir alltså Karate Chop och Bosse Neslund som vinner V65-3 och det är alltså ett otroligt ras när det gäller V65, det kan jag tala om för. Ja, här ser vi då den sensationella vinnaren V65-3, nummer 8, Karate Chop. Ska vi titta på hur många streck han har på sig då? Oh ja, det är... Han har alltså 5252 streck på sig. Det måste alltså betyda det här att det är svårt, att det kan inte finnas så många kuponger kvar i alla fall. Och Mac Lobel fick ju verkligen gå i botten och det kanske var han behövde för att växla en klass till. För att bli bättre framåt sommaren. Men visst är det sensationellt. Nummer 8 Karate Chop och Bosse Neslund vinner V65-3 Olympia Travsuttagningen. Ja, har man sett 3 skrällare på rad.